Hej på er kära vänner där ute. Ja, det är Joel här som gör en ny video. Idag bakar jag pepparkakor. Då har jag bakat två plåtar med pepparkakor. Så här ser det ut. Visst ser de fina ut? Mm. Så här ser det ut. Ja. Så det blir två såna här burkar. Och det här också. Titta. Så ser det ut. Ja. Så det blir såna här två burkar. Med pepparkakor. Ja, så det blir en båt. Ett hjärta. Även en måne, en liten måne. Det är pepparkaksgumma. Så ser det ut. Ja. Även pepparkakslok. Ni ser här. Ett litet lok. Mm. Det är en julgran, pepparkaksjulgran. Det är det också. Mm. Det blev ett par stjärnor, pepparkaksstjärnor. Det ser ut. Ja, det är mycket. Så har vi... en pepparkaksgris. Det gör det också. En liten pepparkaksgris. Visst är den söt? Ja. En pepparkaksbil blev det. Titta. Vroom. Ja. Pepparkaksstjärna. En sån här stjärna. Och en pepparkaksflygplan. Så här ser det ut. Lite flygplan. Ja. Det är en båt. Pepparkaksbåt blir det. Titta. Ser ni? Pepparkaksbåt. Tut tut. Här kommer båten. Ja. Det blir mycket. Titta hur mycket det blir. En pepparkaksängel blev det också. Titta. Visst är det en fin ängel. Ja. Det blev ett par olika pepparkaksfigurer här. Mm. Så det här blir riktigt fina. Titta vad fina. Pepparkaksgubbe har vi här. Hej hej på er. Hej hej på er. Säger pepparkaksgubben. Hej hej. Ja. Och hej hej på er. Säger pepparkaksgumman här. Hej hej. Ja. Så det är... Det var mina pepparkakor som jag har bakat idag. Vi tar en mån. Mm.
Så här ser det ut. Två stycken nålar där. Såna här lådor med pepparkakor. Är de, visst är de fina? Visst är de fina? Ja. Ja, bara det jag ville visa. Ja, hoppas ni tyckte de var fina. Att ni gillade dem. Ha det bra. Ja. Så ses vi i en annan video. Ha det bra. Hej då. Hej då. Och god jul på er. Allihopa. God jul. Hej då.